blir ett operationsinstrument sterilt? Vi tog ett besök hos Sterilteknik i Solna. De instrument du har framför dig nu, de har alltså varit med på operation precis? Ja. Under natten? Ja. Vi är bemannade dygnet runt, så man löser av varandra och har en rapportering sinsemellan. Vilka galler som ska prioriteras. Ett galler, det är ett sätt med typiska instrument då, som de behöver för just den här operationen. Och det kan se ut på massa olika sätt. Vi har väldigt många olika typer beroende på vilka ingrepp som man ska göra. Vad jag gör är att jag tar isär de delar som ska tas isär inför förbehandlingen. Att instrumenten har varit i förrsköljen så för man över dem till ultraljudsskadat. Ultraljudsskadat, den skakar loss små partiklar med ultraljudsvågor. Det är små mikroskopiska bubblor som slår emot instrumenten och gör att smuts försvinner. Det är för att göra en extra rengöring. Nu börjar låta lite här. Och även på områden som kanske är svåra att nå. Jag kan visa på ett instrument här. Det kan vara i räfflorna här på en piang. Eller inuti boxlåset här. Så kommer bubblorna åt där och slår bort dem. Som att fylla diskmaskinen hemma nu då nästan. Ja. Jag ska tänka på hur man lastar. Får inte ha för mycket instrument heller. Det är en diskdesinfektor ledig. När den töms på andra sidan så åker nästa insats in i nästa. Så den väntar på sin tur. Vad gör diskdesinfektorn? Den gör godset höggradigt rent. Sedan är det klart då, eller? Nej, sen är det inte klart. Sen är det en till process där inne. Så höggradigt rent och sterilt, det är två skilda saker? Det är två skilda saker. Vart ska vi gå nu? Vi ska gå till backrummet. Vad händer där? Det är där man synar och granskar instrumenten. Kollar att allting är helt och rent. Och packar med en ballage. Ett galler eller extra instrument så att de kan föras in i klaven för att bli steriliserade. Det här gallret har kommit ut från en diskdesinfektor. När man lägger ner ett instrument så bockar man av på skärmen. Och vi har även dubbelkontroll så det är fyra ögon som ser det här gallret. Och vad är det man är helt säker på då? Att antalet och rätt instrument stämmer och även att renheten kan gå. Du har jobbat här i 18 år. Hur har proceduren utvecklats på de 18 åren? Den är nästan likadan. Nu har vi ju AGV-robotar och det är grundrypningsvagnar som kör i konvejer och sånt. Men innan på gamla stabilen så liknar det här likadant med autoklaver, distesfektorer, likadant. Det är bara mängden också som är annorlunda. En del galler används mer frekvent och då behövs inte det här, den här emballeringen här. Då räcker det med packskinken. Packskinken är en månad. När det är påse på så blir det 6 månaders hållbarhet. På etiketten så står det vem det är som har lagt gallret, när utgångsdatumet är och vilken kund det tillhör. Och det är 4 ögon. Det är dubbelkontroll. Vi har fler kunder i operationsenheter. Men förut så arbetar vi inte från att packa från skärm utan vi arbetar bara direkt från en utskriven lista. Instrumenten blir ångande i högvärme? Ja, det är ånga som kommer åt instrumenten överallt och det blir en ytsterilisering på instrument. Och var ska vi nu? Nu ska vi till förrådet. På denna sida så kommer det sterila godset ut från autoklaven.
Varför är det så kul att jobba här på sterilen? Därför att det är väldigt fritt arbete, det är ansvarsfullt, det är spännande, det är nya utmaningar varje dag. Det är inte samma saker varje dag man ser, det är väldigt olika grejer varje dag. Och plus att man roterar, man är inte alltid på ett samma ställe. Ingen dag är en annan lik, och det är jätteroligt.